Ja, då är vi tillbaka med kändiskvaller här från Sjöstaden. Och vi börjar direkt med utomlandsnyheterna. Och det gäller då min favorit Britney Spears. Vi är nog alla, vi är nog alla så glad att hon kommer tillbaka. Det var ju som sagt var inte så länge sedan hon gjorde en Britney. Nej. Nej, precis. Psycho. Men nu har jag sett hennes nya skivomslag till nya albumet Circus. Och där har hon jättelångt löshår. Det är guld, det är plymer och tyll och allt möjligt. Och ja, det börjar ju bra med Womanizer som ligger i topp hela världen. Mm-hmm. Mm. Men det har hänt så mycket i Sverige också. Mm, ja. Ingen kunde ju tro att dansbandsvärlden kunde rymma så mycket hat och aggressioner som det faktiskt verkar göra. Nej, vi pratar ju om dansbandskampen. Mm. SVT har fått tagit in livvakter nu för att det kommer så mycket hot till jurymedlemmen Anna Morå. Dansbandsfansen går unleashed, som i UFC kan man säga. Ja, och det är så konstigt. Förra veckan fick ju Peter Settman ett hatbrev om att gnussandet gjordes fel i TV. Mm, det där gnussandet, det måste man faktiskt ta och visa på rätt sätt. Mm, det ska ju bara vara panna mot panna, vad jag har förstått. Och sen måste jag säga, Anna Morå är en god vän till mig så många år. Och hon är en mycket fin människa. Jag och Klara tänkte dessutom vara publik i dansbandskampen lite senare i höst. Så vi kan stötta. För ja, vi kanske kan agera livvakter, för det behövs ju tydligen uppenbarligen eftersom det är såna hemska hot som har kommit till. Mm, men vi ska inte gnussa. Nej, och apropå gnussande så kommer vi osökt in på veckans flashback news. Precis, för det har hänt lite love in the air kan man säga i stjärnor på is. Så på flashback så skrivs det enormt mycket om vem det här kan vara. Många tror att det är Marcus Fagervall, han säger. Men vad jag vet så är Marcus fortfarande tillsammans med sin Sara. Och något jag har lagt märke till och många andra på flashback är att det är väldigt spänt och mycket pussande mellan Kicken och hans tjej. Skridskoprinsessan möter hårdrockan. Mm. Mm. Så att håll utkik efter denna skånska stjärna på is. Är det love in the air som gäller? Lovey-dovey. Mm. Men sen, ja, det är en annan. Det här är så bra tråd, för nu kommer vi vidare in på en annan som var med i stjärnepris. Nämligen Marie Serneholt. Mm. Och det är egentligen en skandal. Ja, hon har ju varit på cancergalan. Ja, precis. Ja. Rosabandet-galan. Och där träffade hon Danny Saucedo tillsammans med sin pojkvän Måns Zelmerlöw. Och vad gör Saucedos pojkvän? Marie Serneholts pojkvän. Och vad gör Danny? Han sa ju något väldigt opassande framför kamerorna. Tissen. Han ska ta på Maries bröst och det här gör att Måns tar på näsan. Ja, väldigt nervös. Han är ju inte den typen som går unleashed som dansbandsmänniskorna. Nej, precis. Och det här är då skapat en tråd. Varför tar sig Måns så mycket på nästipplar? Jag tror att han var lite snorig. Jag tror att han... Det kan vara hans personliga tick. Tix. Vi vet inte. Följ den spännande upplösningen av det här på flashback.info. Precis, så är vi tillbaka så fort vi kan med mer kändisnews från Sjösalen.